Vi tittar på den här situationen. Du ser Dovin där som håller den bollen i spel. Du ser inte det. Men och du tror ju det blir inspark. Vad säger du? Jag tror det var utanför. Och så tar du den med handen. Ja, okej. Okay, jag tror det var utanför. Ja. Mycket skumt. Jag visste inte om det. Vad känner du när du ser de här bilderna? Nej, det ska väl vara straff eller jag vet inte. Ali. Bra gjort till Cornelius. Inlägget är hårt och bra slaget. Det går i mål! Den står till mål! Är det mål? Ja, det har visat mål. Det är mål! Cornelius som faktiskt skjuter in den här och sen är det... Alltså, det där är inte lätt avgörande. Den är ju inte inne när den studsar, men då är den inne när den är i luften. Där dömer han den inne då. Försöker bryta fram. Snabbt in kassen också, men... Ja, den där bollen tar faktiskt BP hand om. Och straff för hemmalaget redan efter 1:30 efter att Varbergs försvaret helt hamnat snett efter det där snabba inkastet. Och en mardröms situation för... Ja, det är ju för sent in. Jag tycker det ska vara rött kort. Vi har stått lite på det nu. Jag tycker det ska vara rött kort. Jag tycker att han kommer alldeles sent. Ta den en gång till. Vi fixar det. Vi tar... Den kommer här. Sånt. Där går han in, inte sant? Det är ju soleklart rött kort. Det är soleklart rött. Han går rätt i ankeln på han. Emot Vukojevic, smart gjort. Vi studsar upp på handen där i det läget. När Mart tar emot den med utsidan av foten och så upp på armen. Kurtulus får gult kort och då är det färdigspelat för Edvin Kurtulus. Han blir utvisad när han här river ner Berg och det gör han ju. Vi kan ta och titta på den, för ja, så här såg det ut. Och jag tycker om vi får ta den igen till och med, så tycker jag att det ser ut som att, alltså, Kurtulus sätter ju upp sin arm, men Berg drar i Kurtulus arm, får med sig fart och sen faller in i straffområdet. Det är i varje fall min åsikt i den här situationen. Min med, men samtidigt så är ju Berg är ju en rutinerad och jäkligt smart. Jag tänkte precis säga det, är inte här man märker. Ja, men Berg. Så är det ju. Men... Till Oliver Berg och till Wikheim och Lukas Bergvall finns in i mitten. Och där är det straff! Det är straff för Djurgården. Det är hans och det är straff. Tar den på handen eller tar den i brösten? 30, den någonsin på armen? Nej, enligt honom så gör det ju inte där, men det ser ju ut som där när man ser att ja, handen man kan är förstå ute. Att domaren uppfattar. Mål. Sen den här situationen där Christos Gravius, vad gör han? Ja, de tjafsar ju där lite och sen så går de ihop där. Ja, det där var för mig ett skådespeleri utan dess like, om jag ska vara helt ärlig. Så är det ingen, det är onödigt att göra sådär, men jag tycker definitivt inte att det är någon skallning. Så att, hur han gick på det där domaren, det kan jag inte förstå. Men rött kort blev det i alla fall. Det är Fridriksson igen alltså. Ja. Skjuter eller tar den med foten upp på egen hand. Brukar ju heta att när man skjuter den på egen hand att det inte är hans. Nej, men om det bara är en touch, om den bara styrs utan att det är en ny aktion så att säga. Så det där är mer straff än vad han fick emot sig i förra matchen. Till Mikkelsen. August Mikkelsen vidare mot Erabi som blir dragen i tröjan, men ingen straff tycker Kasper Sjöberg som står nära situationen. Här har vi läget tidigare då för Hammarby och den här straffsituationen för Josef Erabi. Ja, och det är ingen snack om sakerna. Granat har tagit tröjan på Erabi. Den här situationen. Bra gjort av Mikkelsen att få in bollen i den här ytan. Erabi är stark i kroppen också och definitivt en situation som man kan diskutera. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like, you but like.